Det är ju inget komplicerat uppdrag direkt. Om man bortser från den komplicerade backstoryn. Hur som helst så har vi ju börjat hamna i bråk med de här Hayden-snubbarna. Och deras chef då, Roland Thompson, han är lite sur på oss. Men han är inte utan fiender heller, så enligt devisen vår fiendes fiende, vår vän, så har vi fått en kompis som säger sig jobba på firman. Och en viss Dave Urspager. Och hans kompis är den excentriska miljardären Howard Hughes. Och Mr. Hughes har ett projekt utanför Bolivias kust där han jobbar med gruvdrift på havsbotten. Och deras kompis? Ja, precis, och deras kompis. Tomten. I alla fall. Så att vi kommer använda lite av Howard Hughes resurser för detta uppdraget. Främst helikoptermänniskorna som kommer göra det. Vi kommer inleda en operation där vi ska ge oss själva lite svängrum för att kunna bekämpa Roland Thompson och hans organisation där det krävs. Så vi har två uppdrag idag. Det första är ju för de som väljer att flyga flygplan. Då finns det 4 mål på San Enrico. Det är de 2 Raper-batterierna och deras luftspaningsradar och sen S9s bas som vi slog till mot för ett tag sedan utan att göra någon jättestor skada. Så 3 av de här målen då har ju 2 delmål. Raper-batterierna har ju den optiska och radar trackern som mål. Utan det så kan de inte göra så mycket. Alla lavetter och sånt där som slås ut är ju bara bonus, så att säga. Luftspaningsradarn är bara luftspaningsradarn. Och sen S9-basen har dels någon form av stabsfordon med någon lastbil med antenner på. Plus deras stabsbunker. Så att slår ni ut alla de målen så är uppdraget komplett. Ni kommer ha hjälp av Manolos folk på marken som kommer att skjuta lysraketer som gör att ni kommer att kunna se målen. Dels kommer ni kunna lätt se var målen är någonstans dess. Sen kommer ni förhoppningsvis kunna se dem för att kunna skjuta på dem. Men tänk på att det blåser så att de här lysraketerna driver lite ur kurs så att i den senaste lysraketen lyser väl liksom rakt över målet och de andra har ju drivit iväg en bit. När ni letar efter målen då, så att säga. Och helikopterna har ett lite sneaky jobb. De ska snika sig in utan att synas på Valverdes radar och landsätta trupp. Då, som Urspager säger, ninjor. På marken som ska då slå ut deras SA-11-batteri och deras radar med buna sprängladdningar. Så att då ska man först starta från Howard Hughes superjåt. Flyga lågt till hans 2 plattformar som ligger utanför San Bolivaros territorialvatten. Hämta upp trupp där, flyga lågt som fan, flyga in över ön och landsätta de här trupperna utan att bli upplockad av radar och nedskjuten av flygplan eller luftvärn eller krascha in i en palm eller någonting. Och allting där, och det är kolmörkt ute. Så jag hoppas ni har era nya batterier i era NVG. Och när det gäller då rent tekniskt så helikopterna de startar och sen så landar de på plattformen
Och när de har landat på plattformen så tar det ungefär 10 sekunder. Sen står det cargo loaded. Då kan man lyfta igen. Så när man har landat på någonstans på Valverde. Hela ön är en LZ så att säga. Så ni kan landa var som helst. Men ju längre från målområdet ni landar, desto längre tid tar det för de här soldaterna att ta sig till sina mål och utföra sitt uppdrag. Och tiden är en faktor här, för att vill ni slutföra uppdraget liksom totalt, så när allting är nedkämpat så ska vi göra en show of force och bomba skiten ur deras stora flygbas. Typ. Gör vi det så får vi bonus. Vill er inte göra det förrän deras luftvärnssystem är taget ur drift. Så att när man landar då med helikopter på någonstans, något grönt öppet område, så kommer det att ta cirka 10 sekunder så är de urlastade. Och så kanske man kan vänta lite till tills de har gått bort från helikoptern, så att de inte, så man inte dödar dem när man startar igen. Ni som var med på Radio Gaga-uppdraget vet ju ungefär hur det går till. Vi får som vanligt betalt för deltagande. Vi får lite extra pengar för varje delmål som klaras av. De 4 målen på San Enrico och 2 mål på Valverde, det är radarn och luftvärnet. Och sen får vi 1 mille att dela på om vi har även bombat Ernesto Guevara-basen innan speltiden är slut. Och det är väl ungefär, räkna med att vi flyger ungefär 90 minuter från det att vi hamnar i cockpit. Och är det så att vi ungefär vid 90 minuter där är klara att bomba Ernesto Guevara, så kan vi göra det så att säga. Men är vi inte alls klara då, så avslutar vi med det vi har gjort. Och resurserna som fienderna har är ungefär samma, förutom att de ju uppenbarligen har fått en division F5-or också. Och vi kommer att flyga tidigt på morgonen och det kommer vara mörkt. Men månen lyser, men ja, jag vet inte hur mycket det gör. Plus eller minus så att säga. Är det någon som har några frågor? Här förresten ser ni målområdet på San Enrico, så det är ju Rapier-batteriet precis vid flygplatsen. Det är deras S9-bas som ligger i skogen. Och sen har ni uppe på kullen, så här finns det en radar och ett Rapier-batteri till. Som är det här berget som upptar ungefär södra halvan av San Enrico. Och när ni kommer in där så kommer de börja skjuta lysfacklor, så ni kommer se vad det är. På Valverde då, så kommer helikopterna befinna sig på östra sidan av ön. Och vi har sett en golfbana som ligger i anslutning till målområdet här, som erbjuder möjlighet att landa om man inte vill våga sig ännu närmare målområdet och landa där, för där finns det också stora gröna öppna ytor. Nej, men det går alldeles utmärkt att landsätta truppen på en golfbana här borta om man vill, men problemet är att om man gör det så får de ju gå i flera timmar tills de kommer fram. Så, det var allt jag hade i form av briefing. Är det någon som undrar någonting? Går vi vidare och kikar på vem som gör vad idag då. Ja, har jag någon taker? Jag tar sporty som vanligt.
ginger på mig. Skippy, hur? Ginger på Weaver. Rabbit, sporty. Ja, no, Sponge tar Ginger. Ted tar Posh. Ghost tar Posh. Ja, Sonic kan ta Sporty eller Scary. Har vi inga tvillingar med oss idag? Jo, vi är här. Så höger, du kan ta en hind. Ska du ta en hind från... den är ju står kvar där på... vad heter det? Ninito. Så det är en bit att flyga. Okej. Okay. Jag har sett mig där ändå. Är det någon som inte har fått någon plats? Ja, Skater tar en... ja... en Mirage. Då blir det bra. Då flyger jag MI-8 med dig, Skippy. Ja. Yeah. Det är som Circuit. Han kommer ha en eget uppdrag idag. Typ. Ja, bara sitta och flyga. Det också. Du ser ingenting. Väckmörker. Det här var kul. Alltså, om du når fram innan vi är klara så blir jag faktiskt imponerad. Ja, det får bli mitt huvudmål. Nå fram. En och en halv timme i mörker. Ja, jag tror att det tar ju bara kanske 20 minuter att flyga dit. Så att, det är ja, men innan vi är klara sen också. Mm. Ja, men lasta upp mig ordentligt med såna här attacka-robotar eller någonting så kan du slå. Kanske. Ja, det blir spännande. Du, som sagt, jag glömde plocka bort dem så de finns ju med. Och är det så att du ångrar det så är det ju bara att byta till en A4 eller en Mirage eller vad som helst. Jag har ingen stridsledning idag. Men förhoppningsvis så kommer de inte att flyga så mycket mitt på natten där. Det är väl liksom lite så att de förhoppningsvis inte är beredda på att vi kommer. Man ska alltid vara förberedd för att ens fiende är helt jävla skvätt galen. Ja, precis. Man ska räkna med det. Det är en vinsttaktik har jag hört. Räkna med att fienden är kass. Och att du inte behöver bry dig så mycket. Det blir bra. Yes, men då kopplar jag ur mig ur detta och så hörs vi på radio. Fint.
Ah, de är ju inte tillgängliga. Det här är så mycket bättre, lättare med VR. Och då täcker NVG hela synfältet. Ja, vad sa du? Har vi Ginger på 116 idag eller? Ginger på 128,4 eller hur var det med det? 124,8. Shooter division. Ja, skjut. Operation duktig hund är slutförd. Jag har uppfattat. Det var ju synd att Haggis valde att inte flyga med oss just idag när han får såna fina meddelanden också. Ja, det var lite super. Det är därför Haggis inte är med idag! Det var inte Haggis som skrev det! Ginger 1 här, kan jag få en snabb guide till inställning av 186:an här? Jag har tappat den. Jag... Jag såg att det fanns en till som fanns på 2,0
AM. Jag tänkte att det måste vara du, för du är den enda andra ryska helikoptern i luften här. Ja, det stämmer nog. Ja, säkert. Jag gör det med plattformarna i alla fall. De kommer inte att visa. Hej, förhoppningsvis. Inte min heller. Den hakar mig. Ja, men jag hade skippat på det sista meddelandet. Ginger 1 här på 30 FM. Du Erik, har du... Jag minns fan inte hur man ställde in AM på 186an. Ja, vad kan det? Lämpligt så här, första adventat. Vi känner du på den här frekvensen? Jag tror att vi kan spana på den här frekvensen. Jag tror bara det är vi tre här. Ja, jag är på 116 tydligen. Ja, jag har nog innehavet av rekordet för lågflygning över vatten i alla fall med Huey. Vi kör 116. När jag testkörde detta uppdraget, jag fick... jag kom in så lågt vid plattformen att jag gled med medarna i vattnet och fick ett sån här typ meddelande att jag hade landat. Ha. Ja, jag börjar rulla. Extreme Packer Factor Moment. Ja, det kan jag tänka mig. Till och med lägre än Glocal Nut alltså. Ja, jag rullar också. Jag tar en bort. Rör de två plattformarna och så kan du bara landa på den närmaste. Ja, du uppfattar att landa närmast. Ja, jag får inte lamporna fungera på den här jävlarna. Ja, det är ju en sån här master switch. Har du inte bundit den så? Jag hör inga radiotrafik på 255, så undrar om de är igång än. De är alltså tysta. Sådär. Nu. Nu. Bara en heads up, Erik. Det fanns inga CBU:er att välja. Det är jättespännande att taxa A4 i mörker. Ja, verkligen. Jag tycker det är allmänt spännande, fastän det är mörkt eller ljust. Ja, det är mer som att ge rekommendationer med styrningen här. Jag är lite sur på att jag inte fick testa bombkapslarna där. De hade varit lätta och bra och... Vad är det, bildförstärkan heter i SRS? I inställningarna med. Fuck. NVG, vad brukar de heta? Yes, men Mirage har ingen. Inte A4 heller.
inte mig heller. Giggel, giggel. Ginger Flight tar bana 07. Yes, se till när du är klar så kör vi. Ska jag ratta in kursen förresten först. Kursen till golfbanan är 323. 323 uppfattat. Alltså jag skulle vilja stänga av 30 FM. Visst hör du också Erik och Skippy? Ja, men jag vet inte fan hur man stänger av dem. Nej, vi skiftar. Vill du höra någonting roligt, Airfix? Sänd. Jag använder ja, starta först, jag ger dig lite utrymme. För 37:e finanser för försvarsutdelningarna. Så varenda förmånstagare för de där utbetalningarna ser att det kommer från 37 DIB. ja, vi tjänar så mycket här på Freedom Inc. Har du visuellt på mig eller? Ja, men jag ska lyfta upp tusen. Jag flyger i blopp antal knop. Så att du borde komma ikapp mig. Okej, ja. Det går inte att se instrumenten när jag kan köra. Nej, men de blir väldigt, väldigt blurriga. Oh, fuck. Ginger Flight. Har ni lyft eller? Jag håller på att starta upp efter en blå skärm. Ginger Flight har just lyft. Sponge, du på 116. Men så länge radarhöjdmätaren är nästan på noll så lär vi klara oss. Ja, det är rimligare. Sponge, jag och Vision finns på 116. Ja, Sponge är på 116 nu då. Ja, det är bra. Fick blåskärm, jag är bara taxa och hoppas jag var så. Vilken rör är det som flyger med... Luftbromsarna utfällda. Som har sitt och flyga rakt in i målområdet och sätta mina gubbar. Ja, Jag
Ja, alltså det är inte mycket man ser av varandra, så det är väl bara att ställa in en kurs mot mål. Är farten bra eller ska jag öka? Nej, det går bra. Där, fan har jag gjort om det. Typ 213. Hade det varit bra med någon som hade kollat radarskärmen och ser hur deras flyg jobbar, men vi får väl hoppas på det bästa. Var det någonting som passerade över oss? Fan också, vi är nästan framme.
Vem förstörde tracken? Jag tror vi kommer in precis rätt här. Kött. Det ser ut som en öppning i träden vid kusten nu. Jag har golfbanan där framför mig sen. Om man fortsätter innanför den lite till så finns själva målområdet. Ja, det är klart. Ginger närmar sig målområdet. Ja, jag har facklor i sikte. Ingenting.
ser man på 30 FM. Blir du totalt där skjuten eller kunde du leverera? Nej, jag åkte rätt in i tröjan. Ja, jag har precis landat och släppt av här. Jag bara, jag misstänker att det var någon av dem som sprang in i stjärtrotorn eller någonting. Han står här och väntar lite. Ja, du fattat. Danny Boy calling Broadsword. Package delivered. Är det friendly som fäller facklor? Norr om svar ja. Bra. Här, jag återvänder till plattformarna så länge. Jag tror jag bryter för kväll. Tack så mycket. Ha det gött. Tillsammans, tack så mycket. Tack, ska jag byta till att hjälpa dig idag? Eller klarar du dig? Jag tror att vi har landsat alla trupper vi behöver egentligen. Ja, kvittas, då fortsätter jag här. Traffic should rebound. Titta på instrumenten nästa också.
Rabbit final. Vem är det som flyger bakom mig? Ner av allt. Går det bra för det söket? Ja, jag har säkert fått ut några mål hittills, ja. Hur går det för dig och dina toppar då? Ja, jag har landsatt dem, men de verkar inte ha gjort någon nytta än. Jag är tillbaka till plattformen här, sen kolla till dem och se om de gör något. Nästan lika långt att flyga norrut också.
Jag funderar på att om folket där har börjat göra sitt jobb så tänkte jag skulle hoppa in i en mirage istället och så bomba lite. Ja, det är smart. Vision inbound, bana 03. Jag har fattat Vision, vi håller tills dess att du har dragit iväg, eller tills du har landat. Nej, ni hinner starta. Jag är inte ens på final. Jag har fattat, jag försöker bara hålla koll på vad det helst jag själv befinner mig, men jag tror det är på bana 6. Vi ska komma in i månaden. Det är något icke-upplyst plan framför mig, verkar det som dock. Ja, det är sponsch och sånt också. Ja, vi kör på final här. Ja, sponsch håller kort. Varför har du inte lyktorna tända? Jag har inte hittat knappen. Sätt reflexer ut på planen då! Nej, du är ju strålkraften tänd, du ser mig. Yes, där kom han ju på landningen. Om det där nu... Ja, och jag ska inte säga någonting om det, men vad fan. Hallå, ska du få plats med något? Jag ser inget. Jag har inte hittat en taxibana än. Ja, nu har jag en taxibana. Jag svänger av inom 5 sekunder där. Ja, då kör jag.
Vi kör av banan. Oj, oj, hur gick det där? Det gick som det gick. Jag hade redan trossiga landningsställningar. Ja, mina känns skumma också. Jag byter till en ny. Så länge inte Manolo säger något annat så ska det finnas mål kvar. Har någon släppt bomber på bunkern än då?
Weaver på väg in bana 7. Upprepa. Vilken flygplats? Alltså huvudbasen. Libertad. Rabbit lifter is about. Ghost lägger sig i bana runt Libertad. Ja, jag misstänkte att mitt DC-1 kraschade nu, va? Har vi tappat servern? Ja, det verkar som det hängde sig. Ja. Jag körde av taxibanan där, för jag höll på att fippla lite samtidigt. Jag fick lyfta. Jag är fortfarande i det. Ja, mitt verkar funka också. Det var ju bajs. Jag tror jag hoppar ur. Nu kraschar jag, precis.